I den här uppgiften så ska vi se hur många procent 47 mm av 825 mm är. Och här kan vi tänka på vilket sätt ska vi räkna ut procenten. Vi har ju vår del delat med det hela och förändring delat med ursprung. Handlar det här om någon förändring på något sätt? Nej, det gör det inte. Så jag satsar på att det kommer att fungera med delen. Delat med det hela. Och Vad är då delen? Ja, Vi ska räkna ut vad 47 mm av 825 mm är. Så de här 47 mm är vår del. Så Jag skriver 47 här uppe i täljaren. Och Sedan det hela. Det är alltihop och det är 825 här. Så skriver jag det nere i nämnaren. Och så sen så måste vi ta fram räknedosan. För att räkna det här. För det här är nog ingenting som vi gör i huvudet. 47 dividerat med 825 sådär. Lika med, då får jag det här. Och jag ska avrunda till tiondels procent. Den här femman här, det är hundradelar. Så det är procentsiffran. Så jag tittar på siffran till höger som är en sexa här. Och så sen så tittar jag på siffran till höger om den som är en nia. Och det är så att den här nian den säger att den här siffran, den här sexan ska avrundas uppåt till en sjua. Så svaret blir då ungefär lika med 0,05. Och så sen har vi 7 där. Den där sexan ska avrundas uppåt till en 7 För när jag ska skriva procenten här då. Så procent betyder ju hundradel. Så då har jag den här siffran för procent, hela procent. Men jag ska ju svara med tiondelars procent. Så då ska jag ha en decimal också. Så det är därför jag behöver den här sjuan. Så det här är detsamma som 5,7 procent.